Hej och välkomna till oss på Pölle Sport. Vi tänkte prata lite enkelt om glidpreparering av skidor. Det krävs lite tillbehör för att kunna lösa detta. Givetvis så är det paraffiner som man jobbar med. Vi tycker att två paraffiner är fullt tillräckligt om man vill kunna genomföra en enkel glidvandring. Ett hårt paraffin och ett mjukt paraffin. Det hårda paraffinet för kallare temperaturer och det mjukare för varmare temperaturer. Man behöver även ha lite tillbehör. Man behöver ha en styrspårspenna som man har i styrspåret på skidan. En plastcykel för att få bort det översta skiktet på paraffinet. Man behöver även ha borstar. Helst för att göra det så bra som möjligt. En arbetsborste som är antingen en mässing eller tagel. Och en poleringsborste, nylon. Man kan göra det även väldigt enkelt att använda en borste. Det fungerar väldigt bra också. Viktigt är även att man har ett vallajärn. Det går att använda strykjärn, men de varierar rätt mycket i temperaturen och man kan riskera att bränna skidan. På vallajärnen så finns det en temperaturangivelse som man kan ställa in för rätt temperatur. Jag ska visa lite hur man går tillväga med just paraffineringen. Och köper du skidor av oss och har stenslipat skidan så kommer vi alltid lägga på ett grundlager, ett skyddslager på skidan. Skidan kommer alltid levereras med paraffinet på. Det är viktigt att man sicklar bort paraffinet innan man ska åka. Och helst lägga på ett passande paraffin för rätt temperatur. När man sicklar en skida så brukar vi alltid använda en styrspårspenna först. Och det beror på att om man skulle slinta till lite här så kommer man ut på det andra paraffinet. Och man minimerar risken för att man ska skada strukturen i skidan. Men man börjar alltid och dra längs åkriktningen. Ett par, tre gånger. Man ser att det har försvunnit så bra som möjligt. Efter man har använt styrspårspennan så tar man sin plastcykel. Håller en vinkel. Jag brukar alltid använda tummarna som stöd. Inte på det här sättet utan så där. Ett stadigt grepp. Och cykla i skidans åkriktning. Inte för hårt tryck. Utan enkelt, dra försiktigt, bättre att göra det en gång för mycket än att stå med för hårt tryck. När man känner att det inte kommer upp för mycket paraffin så ska man gå på borstning. Och jag kommer visa med en borste här för att göra det så enkelt som möjligt. Dra i skidans åkriktning. Ha inte allt för hårt tryck på borsten för då viker man fibrerna och den tar inte lika bra. En 7-10 gånger är fullt tillräckligt för att man ska få bort så mycket som möjligt. Ja, då är vi redo för att lägga på paraffin på skidan. Det mest optimala i det här läget är att man jobbar in fler lager i skidan. Blandar ett hårt paraffin och ett mjukt paraffin än ett x antal lager. 4-6 lager brukar vara fullt tillräckligt. Men vi ska visa att lägga på ett paraffin nu. Vi leker med tanken att det är ungefär 5 minus och då passar vår hårdare paraffin rätt bra där. Det jag gör nu är att jag tar mitt vallajärn inställt på rätt temperatur. Som på ett hårt paraffin brukar ligga runt 130 grader. Jag trycker paraffinet mot järnet så jag får en fin sträng på skidan. Sen börjar jag alltid på den tjockaste delen av skidan och går ut mot kanterna i ett relativt snabbt drag. Får jag inte ut allting så börjar jag om från början så att skidan får vila lite så man inte bränner skidan. Bränner man skidan så kommer man kanske tvingas slipa om skidan för att man ska kunna få ett snabbt belag igen. Efter man har lagt på vallan så är det viktigt att den får kylas av. Vill man påskynda det lite så ställer man ut skidan i utomhustemperatur. Då kommer det gå snabbare. Annars får man vänta en 10-15 minuter kanske. För att det ska vara helt svalt. Då så har skidan kallnat. Och det är dags att sickla bort paraffinet igen. Då börjar vi igen då med styrspårspennan. Sedan gå på med plastcykeln.
kan ta lite försiktigt på kanterna så man får bort överflödiga rester där. Men tänk på att göra det väldigt försiktigt. Använder vi borsten igen för att polera upp belaget. Sådär, när skidan är avcyklad så är det dags för fästet. Och när man har gjort det så är det bara ut och åka. Lycka till! Ni som vill ha en ytterligare höjning på glidet ska använda sig av högflorvaller. Högflor har en bättre slitstyrka, det stöter ifrån smutsen och en bättre accelerationshastighet. Ett enkelt sätt att lägga på den, de är lite dyrare. Då kan man gnugga ut högfloret. Då brukar jag alltid värma lite plossen på järnet först. Och gnugga ut det på så här, då spar man lite av vallan. Och den kommer räcka längre för er. Men tänk även på när man gjort det här att paraffinet bygger mindre och man bränner skidan lättare. Så snabba drag med järnet. Låt den vila ut. Sådär. Och sen efter det här så låter man precis som vi gjorde tidigare. Man låter vallan svalna av. Och sen så upprepar man samma process med cyklingen och borstningen av skidan. Hoppas detta hjälpte er och lycka till ute i spåren nu.